Välkomna ska ni vara till Teatersport. Vad händer i Teatersport? Jo, vi har fyra lag som tävlar mot varandra två gånger under 12 veckor. Lagen är totalt oförberedda på vad som ska ske. De kastar sig handlöst ut i improvisationer och är ytterst modiga människor. Vilka dömer? Vilka som är bäst? Vilka som är duktigast på detta? Vilka är det? Jo, domarna är ni! Ja, visst. Med sina fina hattar dömer ni ut poäng. Och vi har också recensenter som kan ge lite extra bonus. Och de kommer från de lag som inte tävlar i afton. Och det är ikväll Malin Winberg och Carina Lidbom, minsann. De kan, om de vill, dela ut en slags gratifikation som heter lyckospark. Det har ingenting med poängen att göra, men som ni vet så kan det ha betydelse om två lag på sluttampen hamnar på samma poäng. Då är antalet lyckosparkar avgörande för vem som går till finalen. Vad har jag vid min sida som hjälpreda? Vad och vem, om inte min ständige slav Martin Geijer? Och vem har vi som spelar piano ifall det behövs musik, om inte Thomas Darelin? Och vilka är lagen i afton? Jo, minsann, de högt älskade Blackouts! Tokiga vi, va? Blackouterna, blackouterna är lustiga att se. Ej. Ja, där kommer en liten blackout, mina damer och herrar. Robert Sjöblom, Monica Dominik och inte minst Claes Hönan Malmberg. Gå sätt er. Och vilka möter de i afton, om inte det kvinnliga laget Trådlöst? Ett, två, tre, fyr. Var är tråden, broder? Ge mig tråden, syster. Vi klarar oss ändå, för vi är ju trådlös. Jajamän, så här. Katarina Hörner, Smyr Holmsten, Katrin Sundberg. Ja, då kastar vi oss direkt in på en liten uppvärmningsövning. Kom fram. Får jag alla flickor på den sidan? Nej, förresten, vi ska göra någonting annat. Vi gör en frys gör vi. Två har en position. Den som står främst har ryggen mot. Den som står sist ropar frys. Då ska den som står där dyka in i någon position. Okej, Martin? Kör igång! Aj! Ah! Men älskling, det var inte meningen. Jag skulle ju liksom bara visa hur han hade slängt i det allting. Så här stor har jag. Ja, min är lite mindre. Kunde tro det. Hur stor är den då? Ja, den är... Frys! Hjälp till här nu då. Tegelstenen ska liksom passa här nu. På den så är... Nej, men nu får vi in den, så du. Ja, så va? Frys! Ja, kyss min fot. Kyss under sulan alltså. Åh, det är härligt. Tack ska du ha. Så, du kan gå nu.
Jaha, då ska vi se här. Ska det vara väldigt kort eller ska det vara lite halvlångt? Eller, jag vet inte, vad tycker ni? Vad det bestämmer jag. Jo, nu har jag det, ser du. Jag är så förbannat trött på dig, dina jävla kvinnor. Nu har jag det, ser du. Ja, men jag... Nej, det blir det dags. Pris! Hosta nu då, så ska du få hosta! Gör nu! Frys! Groda! Det är en groda! Är det en groda? Det är fantastiskt, vilken liten groda det var där du! Jag gillar groda! Ja, jag tycker också mycket om groda. Ska vi lära den hoppa? Ja, det gör vi. Vi sätter ner den och så får den hoppa! Ja, hörru du, jag tänkte så här, när vi satt här för ett år sedan, då tänkte jag... Ja, jag tror att det är dags att bryta. Jag skulle inte säga det. Jag tyckte det var snuskigt, jag vill inte säga bryta. Det var jättekonstigt. Claes Malmberg, han var lite upprörd här över att det började närma sig det snuskiga. Han är nämligen mycket pryd av sig. Då är det dags, detta var inga poäng. Nu är det dags för poäng. Nu ska vi börja med given slutreplik. Och blackoutna kommer fram. Och den givna slutrepliken är: kyss inte mig, kyss Karlsson. Den som var, var befinner de sig någonstans? Tack, tack, tack. Tack, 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 det räcker. Tyst! Jag ska väl inte vara på 150 platser heller. Välj vilket ni tyckte var roligt. Tack, hörde du något? Kyrkan. Är det roligt? Ja, det är det. Kyrkan trevligt, är oerhört roligt. Kyrkan är kul. 2,5 minuter från nu. Kör. Ja, det vet jag. Det är bra. Välkomna in. Barn. Kom in. Runar och Carola, det är härligt att ha det här. De kommer efter oss. Det är Torsten och Inga-Britt först. Ska ni också ha ett bröllop på video? Ja. Kan ni ladda kameran där, de ska filma detta? Ja, tack. Kom fram. Böjk ni. För vem? Böjer också din mans chauvinist. Ni hade tänkt? Ringar. Gifta oss. Ah, ja, grattis, vad roligt. Har ni kommit rätt? Jag heter Ulf Ekman. Jag tänkte börja att tala lite i tungor. Ja. Får jag se på era? Det här kan bli jättebra. Kan ni ta och prata med varandras tungor en stund? Nu blir jag djävulen. Ni har fått en uppenbarelse. Men vi ska bara gifta oss. Ja, ja, men ni måste kunna tala i tungor. Karlsson, han skulle vara bröllopsvittne. Jaha! Nej, det var jag som skulle vara bröllopsvittne. Vi har blandat ihop det hela. Jaha! Han kommer... Du, kyss inte mig! Kyss Karlsson! Ja! Vi tackar för det. Trådlöst, trådlöst, trådlöst. Förlåt mig att jag slåss. Samma slutreplik. Kyss inte mig. Kyss Karlsson. Får jag en spelplats? Har ni något? Tack! Tack! Tack, det räcker! Hos veterinären hörde jag tydligt. Kan det vara något? Ja, okej. Biblioteket. Ja, vad? Bestämmer nu. Biblioteket är bättre. Ja, där ser man. 2 minuter från nu. Hej, älskling. Vad sa du? Jag sa,
Hej älskling, vad roligt att se dig igen. Vi sågs ju för 5 minuter sedan, det är inte så roligt att se mig. Ja, men jag är så himlans kär i dig. Jaha, vad kul. Älskling, tycker du bara lite om mig? Vad sa du? Jo, jag sa, tycker du bara lite om mig? Ja, lite, väldigt lite. Lite tycker jag om dig, lite. Tror du att du någonsin kan tycka lite mer om mig? Du har så fruktansvärt avskyvärd röst, vet du det? Den är så pipig, den är så skör, jag orkar inte höra. Kan du inte försöka tala ur skäcket, det är fruktansvärt. Men alltså, jag har ju tagit tallektioner bara för dig. Och jag tycker att jag har gjort vissa framsteg i alla fall. Ja, det tycker jag faktiskt att jag har gjort. Med tanke på hur du lät för 2 år sedan så får man... Ja, jag var hes och jag var en människa som ingen tog på allvar. Men nu tycker jag att jag faktiskt börjar få en viss... Ursäkta, var finns den skönlitterära böckerna, vet ni det? Jo, det är där borta, höger hylla där. 20 sekunder kvar. Men jag får faktiskt säga att jag tycker att du har klankat på mig ganska mycket onödan. Asså? Ja, det tycker jag faktiskt. Och sen i nästa vecka så tänker jag skaffa linser. Jag ska inte leva så här längre. Asså? Mm, och om du är riktigt snäll så kan du få kyssa mig. Nej, förresten. Kyss Karlsson istället. Ja! Här var du framme. Tack för det. Vi tackar för denna romantiska biblioteksscen. Nu är det dags för publiken att rösta. Det är fråga om 1 poäng. De som tyckte att den spännande kyrkoscenen med bröllopet var det bästa. Samhällssatiren. De tar på sig blåa mössor. De som tyckte att biblioteksskräcken var roligast, på sig gröna mössor. Och ni sätter på er nu. Och det är tveklöst på, titta på den läktaren. Titta på den läktaren. Där är det bara blå. 1 poäng till Blackout. Jättefint. Jag håller dem på. Ta inte av er mössorna. Jag håller dem på. Då får jag lov att fråga. Vad har recensenterna att tillägga till detta? Ja, det var väl inte så mycket att tillägga. Det har vi inte. Vi tyckte publiken var bra. Ja. Det fanns antydningar till ett statusbyte där. Hos det gröna laget som vi tyckte var bra. Det var en teknik där som var... Jag tycker vi hade antydning till... Ja, men vad ni tycker är totalt ointressant, Claes. Nu går vi över till nästa. Tack så mycket. Det blev inga lyckosparkar. Så har jag förstått det igen. Då tar vi duellen. Var tyst. Nu tar vi duellen. Och duellen, jag vill ha en per lag. Och nu ska ni tävla i vem som har lägst status. Vem som kan vara underdånigast. Välj ut varsin. Och det ska gå undan. Robert tar det. Robert tar det. Okej, ja. Och var är de någonstans? Var är de någonstans? Tack, det räcker. På Nobelfesten. Vem är Robert? Kungen. Kungen av Sverige. Vem är My? Friggebo. Birgit Friggebo, kulturministern. Ja, det är kungen och kulturministern. Vem kan vara underdåningast? Detta kan bli spännande. Okej. Varsågoda. Är det inte kulturminister? Nej, det är inte kulturminister. Är det... Kungen. Ja, nej, men... Kungen talar till mig. Nej, men det är ingenting att bry sig om. Jag förstår ändå inte vad du säger. Du är kulturminister, va? Nej, men stå upp. Inte sitta för min skull. Jag är fullkomligt ointellektuell. Jag begriper ingenting. Den här Nobel, vem var det? Jag vet inte det. Jag vet inte varför jag är här egentligen. Var är vi då? Jag tycker jag har varit här. Vad föreställer det där för någonting? Jag kissar på mig. Det har jag redan gjort. Jag kan inte röra på mig. Silvia är ute och hämtar. Så stå framför mig nu. Får jag det? Får jag stå framför kungen? Ja, hälsa. Jag vet inte vilka som kommer där, men det vet väl du. Vem är det som kommer där? Det ser väl du. Jag ser inte så bra för att jag är alldeles firrad av... Kom inte så nära för jag är allergisk. Jag börjar... Förlåt. Nu får jag en hjärtattack också. Förlåt.
Förlåt. Det är lika bra, jag sätter mig. Åh, vilken vacker människa ni är. Jag ska massera era fötter. Nej, det behövs inte. Jo, det är lösfötter. Tack för det, tack för det. Ja, det avslöjade sig att vår konung har lösfötter. Då vill jag damer och herrar. Nej, du sa fötter. Nu är det 2 poäng vi strider om. De som tyckte att kungen var den mest underdånigaste tar på sig en blå hatt. De som tycker att kulturminister Friggebo var mest underdånig tar på sig en grön hatt. Och det gör ni nu. Ja, det är tveklöst. Det är 2 poäng till Blackouts. Ja! Ja! Men det är så. Men nu ska vi ta det här. Vad säger recensenterna? Har ni någonting att tillägga? Ja, vi vill faktiskt utdela en guldkänga. Jaså? Ja, till Charmang. Alltså menar att få en sån högstatusroll som kungen och bli så underdånig, det tyckte vi var lysande. Värt en. Lysande. En lyckospark till Blackouterna. Inte nog med poäng utan även lyckospark. Men de ska inte tro att de har vunnit för det. För de har bara 3 poäng. Och det är 3 poäng kvar att slåss av. Så det kan bli oavgjort ikväll. För nu ska vi ut i publiken, min sang. Nu ska vi ut i publiken. Då får jag fråga så här. Var var du någonstans på semestern? Ja, jag var i Långedrag. I Långedrag? Ja. Det var en lång resa du. Ha? Jag åkte spårvagn. Man åkte spårvagn på sin semester. Spårar inte. Ja. Nej, det gjorde jag inte. Vad hände i Långedrag? Ja, jag tog en kopp kaffe. Var det hela semestern? Var det ingenting till kaffe den? Jo, glass. Hur lång semester? Hur lång semester var det? Ja, det var 2 veckor. Två veckor. Och semestern börjar med att du tar spårvagnen ut till Långedrag. Och sen sätter du dig på ett fik. Eller träffade du någon där på fiket? Ja, det var fullt med folk. Hände det något? Satt du på fiket i 2 veckor? Alltså? Nej, jag åkte fram och tillbaka. Jag var hemma emellan. Varje dag, träget på semestern. Jag gick omkring på bryggen också. Gick omkring på bryggen? Ja. Hände det något? Är det något speciellt som hände under semestern som du kommer ihåg? Ja, jag var med ute på en segelbåt men jag ramlade i. Du ramlade i? Ja, så höll mig till bryggen. Hur kom det sig att du ramlade i då? Jag slant på däcket. Du var uppe på däcket. Får jag fråga, hade du druckit någon öl innan? Det hade jag inte. Det hade du inte. Du var bara helt oförberedd på att det var så halt på lilla däcket. Vilka var mer i segelbåten? Det var besättningen och kaptenen. Det var en sån stor seglats. Stor seglats? Ja, det räcker väl gott. Ja, det räcker. Dessa spännande semester vill jag tacka för det. Här står jag och gör mig lustig över att det ska vara sån händelserik, en händelselös semester. Vad visade sig? Hon tar spårvagnen ut i Långedrag. Hon dricker kaffe. Hon tar en glass. Hon går runt på bryggorna. Hon kastar sig in på seglatser med besättning och kapten. Trillar omkull och far i havet och är nära att drunkna, förmodar jag. Hur räddningen gick till vet vi icke. Men det kanske vi får reda på nu. Nu ska vi se. Nu är det Trådlöst som ska börja att spela denna historia. Och ni är beredda? Ja. Varsågoda. Jag tänkte göra det och berätta semesterminnen med stillbilder via projektor. Och då skulle jag vilja berätta för er om min semester som jag hade i Långedrag. Och då börjar jag med min första bild när jag sitter på tåget ut, spårvagnen ut till Långedrag. Där ser ni att jag sitter och är lite förväntansfull. Jag vet inte riktigt vad som ska hända. Nästa bild så är jag framme vid fiket. Och jag har fått mig en kopp kaffe. Som jag vill gärna ha en liten bulle till. Det är därför jag gör så här. Det är kyparen som jag ropar på där då. Nästa bild så har det kommit fram en mycket trevlig man till mig. Som vill att jag ska ta en kaffe ihop med honom. Och den bilden ser vi alldeles. Det har hakat upp sig ett ögonblick. Det var den, ja. Så, ja.
Jag tyckte att han var lite framfusig så att jag bad honom gå. Då blev han lite lätt irriterad på mig och tyckte att han inte ville betala kaffet som han hade lovat. Sen försvann han ur den bilden. På nästa bild så går jag ut på bryggan. Det är härligt, det är båtar. Jag är lite rädd för vatten så att jag håller mig lite försiktigt in till kanten. Där får jag helt plötsligt syn på en segelbåt med en underbart stilig kapten. Han frågar mig om inte jag vill kliva ombord och här ser vi nu när jag försöker gå ombord på båten. Det här slutade lite illa tyvärr, för jag hamnade i vattnet och det kan vi se på den här bilden som någon påpassligt tog på mig när jag höll på att drunkna. Nästa bild så har han fått upp mig på torra land. Jag blev mycket, mycket förtjust i honom. Vi bytte telefonnummer så att nästa semester ska jag sitta på bryggan, han på båten, och så ska vi skåla i en liten akvavit. Och det ser vi här. Tack för mig. Tack så mycket. Ja, vi tackar för detta. Vad får man inte vara med om i teatersport? De hade redan tagit nästa års semesterbilder på sluttampen. Det var inte dumt, det var inte dumt. Nu är det blackouternas tur. Ja, nu är det vår tur. Ja. Har ni bestämt det? Ja, vi tänkte göra det som ett litet sångspel. Som ett litet sångspel ska vi nu höra. Från bildspel till sångspel. Semesterminnen från Långedrag. Varsågoda. Välkomna ska ni vara till detta lilla sångspel. Vi ska berätta en historia om en människa som hade en semester som kanske inte är så vanlig för oss dödliga. Spill upp, ungdom! I Långedrag, där sitter väl lilla jag. Jag beställer mig kaffe med dem. Och snart kommer kaffet med dem. I Långedrag, där sitter väl lilla jag. Här kommer det kaffe i höga glas. Och sen så tar vi ett annat glas. Och jag känner mig som om jag bor på kalas. Men Klas! Får man slå sig ner? Ja, hemskt gärna. Klas heter jag. Hejsa, Märta Stina. Jag har en liten båt. Wow! Ja. Jag som älskar att åka. Jag vet. Vad roligt vi kan åka ut. Jag är sjöman, för jag har seglat för om masten. Och jag har seglat just bredvid. Och nu ska vi ut på vår båttur. Ja. Stina, hon ska följa med. Kliv upp här på båten, men ta det försiktigt. Hopp! Sanna, där ramlar jag! Visst! Det är underbart med dessa sångspel. Först ramlar de och sen får man höra, nu ramlar jag. Det är mycket klokt att de har sångspelen. Nu är det mycket spännande, för nu är det 3 hela poäng. Matchen kan nu avgöras. De som tyckte att den lilla stillbildsvisningen var den suveränaste i afton. Ni ska naturligtvis ta på er gröna mössor. De som tyckte att sånglustspelet om dramat vid Långedrag var det bästa. Ni tar på er blåa mössor och ni gör det nu. Detta är, mina damer och herrar, en förkrossande seger för blackouterna. 6 poäng. Jag visste att det var vår dag. Då får jag fråga, har recensenterna
Har recensenterna något att tillägga medan jag tar på mig studentbössan? Ja, vi håller nog med publiken. Ja, de är väl värda sin seger. Ja. Så vill jag tacka Malin. Tack ska ni ha, men ingen lyckospark? Nej. Får jag be er komma fram? Vi har gått en match, vi har en förkrossande seger. Jag ber om ursäkt, lyckor. Vi ses igen nästa vecka. Kom tillbaka då till Teatersport. Samma kanal. Nu närmast Holmer som idag handlar om narkotika och droger.